Skåne. Jag är i Båstad. Jag och mamma har checkat in på ett hotell här i Båstad. Det heter Hotel Riviera och är ett jättegammalt hotell egentligen, men som har renoverats nu för ett år sedan. Och jag har faktiskt inte varit här sedan det renoverades. Eller jag har ätit middag här en gång men inte varit på något hotellrum. Wow, säger jag. Det är så fint. Och det bästa är ju att det är utsikt över havet. Och älskar ju havet. Resan gick jättebra. Det gick ganska fort. Mamma mötte mig halvvägs med bilen, så att då kunde vi åka den sista vägen tillsammans. Så hade ett sällskap. När vi kom till Båstad så gick jag en liten promenad med morfar faktiskt. Det gick han med på. Så det var jättemysigt. Och han har faktiskt gått med på att gå en liten promenad varje dag jag är här. Så det gör mig jätteglad. Nu ikväll så är det den 23 december och jag och mamma har bokat bord klockan 20 här på hotellet. Och jag vet inte riktigt om det är julbord eller om det är vanlig meny. Så det ska bli spännande. Men jag har i alla fall sminkat mig lite, duschat i typ en evighet. Så skönt. Och bara tagit det lugnt. Men ja, jag tänkte att ni ska följa med lite och se vad jag hittar på här i Båstad. Det kommer ju vara en ganska lugn jul för mig. Det är ju bara jag och mamma som ska fira. Imorgon är det i alla fall julafton. Då har jag bestämt att jag ska rida lite. Och om mamma får ta i en baddräkt då kanske jag ska ta en bad. Men vi ses till middagen. Ja, jag kan ju säga som så att det finns ju ingenting som jag vill så mycket just nu som att hoppa i den här poolen. Men jag kan inte riktigt ändå motivera det för mig själv att det ska vara okej nu när det är en pandemi. Men alltså, det ser så trevligt ut. God morgon hörni och gott jul! Det är julafton idag. Klockan är 9 och jag har precis gått upp. Jag ska gå ner och äta lite frukost. Det kommer vara en ganska lugn jul för oss i år. Så att vi ska nog öppna lite paket sen. Och åka till morfar och lämna paket. Och gå en liten promenad. Kväll har vi julbord här på hotellet. Sen får vi lite se vad som händer. Om det blir någon ridning idag. Eller något bad. Eller någonting annat. Det är så roligt att komma hit till Båstad igen. För att man inser verkligen, man glömmer bort det. Men Båstad är så litet egentligen. På ett positivt sätt såklart. Men jag har redan träffat flera stycken som jobbar på hotellet här. Som jag har gått i skolan med när jag bodde i Skåne. Jag tycker det är jättemysigt roligt faktiskt. Efter julbordet så hade jag och mamma faktiskt jätteroligt. Vi hoppade in i bilen och sen så kopplade jag upp Spotify till högtalarna och så spelade jag alla mammas gamla favoritlåtar. Så åkte vi bara runt och lyssnade på massa musik och sjöng och så dansade i bilen. Det var faktiskt jättemysigt och roligt. Men överlag en så himla trevlig och mysig jul. Jättekul att få komma ner till Skåne. Jättekul att få träffa familjen igen. Och ta det lugnt och ha det härligt. Den enda besvikelsen som jag kan varna lite för här är ju faktiskt julbordet på det här hotellet. Det var katastrof. Jättetrevlig personal, jättefina lokaler. Men alltså, ja, det smakade ju inte bra. Men det är väl inte så lätt kanske.
Jag vet inte om jag åt ju det vegetariska julbordet. Jag vet inte om det vanliga julbordet kanske är godare. Ja, ja. Nu sitter jag i alla fall i Stockholm. Jag åkte upp och hälsade på Marcus och hans familj. Jag sitter och pluggar lite. Jag tror att jag och Marcus skulle åka iväg och göra lite ärenden sen. Handla lite och sådär. Nu måste jag fortsätta plugga. Så ni får ha det så bra. Och hoppas att ni också haft en skön och trevlig och rolig jul. Hejdå!